Och nu blir det filmtime. Ni har fått popcorn. Alekta bjuder. För nu ska ni få se filmen om Alekta. Härmed översändes det dödsfallsintyg för min mor som ni önskat. Jag ber samtidigt att på de anhörigas vägnar få tacka för den pension hon uppburit i närmare 53 år. Det har varit en värdefull tillgång, framförallt under den tid vi, hennes barn, var minderåriga. Hjärtligt tack! Hennes man måste ha varit en av våra allra första försäkrade, runt 1918. Tänk att mitt i sorgen så slapp den änkan oroa sig för om makens chef ville hjälpa till. Nej, hon kunde lita på försäkringen som hennes mans företag hade hos Sveriges privatanställdas pensionskassa, SPP. Vi hette ju så då. Ja. Det är Ester Eriksson. Jag var den första anställda på SPP. Jag började 1 mars 1917 och min vd hette Erik Forsman. Det var mycket jobb. Vi fick snabbt många företag som ville att deras anställda skulle bli försäkrade hos oss. Men Sverige hade ju folkpension redan 1913. Men den var liten. Mest som ett fattigvårdsbidrag. För alla skulle ju annars jobba tills man la näsan i vädret. Egentligen föddes vi ur en enkel fråga. Det var en tjänsteman på Uddeholms bruk som 1906 var på företagsfest i Munkfors. Kan vi inte prata om pensionsfrågan också? Sa han till sina kollegor. De slöt sig samman och gick till patron, som tog saken till andra brukspatroner. En snöboll som leder till att SPP grundas. Arbetsgivare och arbetstagare jobbar tillsammans. Det du. SPP bröt ny mark. Pensionen tjänades in samtidigt med lönen. Pensionen följer med den som tjänat in den, även om man byter jobb. Den blev oantastbar. Sånt skapar trygghet. Trygga människor vågar chansa. De vågar byta jobb. Och rörlighet på arbetsmarknaden gynnar även arbetsgivarna. Alla vann. SPP tog fart. Allt fler företag anslöt sig. Vi fick fler premieinbetalningar. Vi förvaltade dem och började betala ut pensioner. Bra kapitalförvaltning av oantastbara pensioner. Det är du. Det gör ni än idag. Men SPP var ju bara för tjänstemän. Arbetare hade sin folkpension, men inget mer. Fortfarande på 50-talet var det en rejäl skillnad mellan en SPP-ansluten tjänsteman och en LO-medlem. I riksdagen sa de att det borde finnas en allmän tilläggspension, ATP. Det blev så politiskt laddat att vi brukar tala om ATP-striden på 50-talet. Som landade i ett ATP-system som byggde på vår SPP-modell, men som inte sköttes av oss. Många trodde att SPP nu skulle upphöra helt. När arbetsmarknadens parter förhandlade själva om pensionsplaner och försäkringsvillkor, vad skulle vårt bidrag till trygghetslösningen nu vara? Men vi sa bara som förut. Låt oss tala om pensionen. Hur kan vi göra det trygghetssystem vi har idag ännu bättre? Svaret blev ITP. Ett nytt tilläggsavtal mellan arbetsmarknadens parter som SPP fick ansvar att administrera. Så där har det fortsatt. Det som var spetslösningar tidigare byggs in i samhällssystemet. Då tar vi ett kliv framåt. När ITP blev en tvingande del av kollektivavtalet, så att alla tjänstemän skulle ha ITP, fick vi anpassa oss. På 1990-talet, när tjänstepensionerna konkurrensutsattes och det inte längre var givet att förvaltningen hamnade hos SPP, fick vi anpassa oss. Det är som det ska. Så vi har till exempel skapat SPP Liv, köpt delar av Gota Bank, gått ihop med Trygg Hansa, sålt av SPP Liv till Handelsbanken som tog med sig varumärket SPP, medan vi bytte namn till Alekta. Vi red ut finanskriserna 2008
och 2011. Det var länge sedan jag försvann. Men idag förvaltar ni ju 700 miljarder, väl? Och är sedan länge en av de största aktieägarna i Sverige. Alecta är förvalsval i dagens ITP-system. Och det är inte bara tjänstemän som kan välja att ha sin pension förvaltad hos Alecta, eller hur? Det är även privatanställda arbetare och anställda i kommun och landsting. Heja! Det är bra att pensionen idag räcker till så mycket mer än att bara överleva. Idag verkar ni leva aktiva liv långt efter vi slutat yrkesarbeta, tack vare våra pensionslösningar. Bra det. Men det betyder ju inte att ni kan sluta prata om det. Låt oss tala om pensionsfrågan. Eller hur? Kan vi inte tala om pensionsfrågan? Gärna. Så. Tack. Inte ett öga är torrt, eller hur? Åtminstone lite känslor och lite engagemang. För det är ju vår utmaning. Vi har väl allt emot oss. Vi har inga snygga produkter som Stefanie pratade om. Inga emotioner. Det är tjänstebolag, men vi är dessutom pensioner. Jag heter Martin Hedensjö. Jag är chef för kommunikation och hållbarhet. Jag har varit ett år på Alecta. På tidigare jobbet Svenska Spel sa de när jag lämnade för Alecta: gud vad tråkigt. Det är det inte. Det är jättespännande. Men det jag ska prata om lite grann, hur vi har använt vår historia och vårt 100-årsfirande för att skapa en ny kommunikationsstrategi och en ny plattform som skapar engagemang och känsla. Och det handlar också mycket om vår roll i samhället, och den hittar vi jättebra i historien. Vi har haft ett väldigt starkt varumärke. I en kontaktannons skriver man att man är SPP-ansluten. Det är ganska fantastiskt. Jag vet inte hur många av er som är på Tinder. Jag är inte, jag har hört talas om det. Jag är gift. Men tro inte ni lägger upp på Tinder att ni är Alecta-anslutna. Det kan vara ett mål för oss, men tyvärr tror jag att det är långt borta. Men vi kommer från en lite konstig bakgrund i mina ögon. Under gamla företagsledningen och med en tidigare kommunikationsstrategi så var en uttalad strategi att inte prata med några kunder, ha någon som helst varubyggande åtgärder med någon utöver dem man redan pratade med. Det vill säga via kundservice, vilket motsvarar ungefär 10% av våra kunder. Vi har 2,3 miljoner kunder. Ingen varumärkesbyggande kommunikation, bara rationell produktinformation. Och det gav då sådana här resultat. Av våra kunder så känner 22% top of mind till oss. Och när jag får tänka ett tag till så är det 41% som känner till oss. Och de sen vet att de är kunder, det är en annan sak. Vilket också ledde till att väldigt många av de som känner till oss är väldigt neutrala. De har inga som helst känslor för Alecta. 54%. Och om ni känner till NPS-måttet, då ska det helst vara positivt. Det vill säga hur folk rekommenderar oss till andra. Om man, där man drar av de mest negativa från de mest positiva. Man räknar inte mittenskiktet egentligen. Och ser inte heller så bra ut. Väldigt mycket minus. Med detta i bakhuvudet så tog vi oss an att skapa en ny strategi och en ny kommunikationsplattform. Där vi då gjorde detta parallellt med att vi skapade vårt 100-årsfirande. I all sin enkelhet, men den övergripande strategin. Ja, vi måste prata både till hjärta och hjärna. För er kommunikatörer som är här är det kanske självklart, men det var inte det på Alecta. Det vill säga både rationella, förnuftsmässiga argument som bekräftar vårt existensberättigande, men även emotionella argument som skapar engagemang och sympati. Dessutom den andra strategin, hur enkelt som helst egentligen. Vi kallar den 360, en floskel i kommunikationsbranschen. Men ändå, när vi gör någonting ska vi använda det i alla kanaler, alla målgrupper för att vara kostnadseffektiva.
Alecta har som vision att vara världens mest kostnadseffektiva tjänstepensionsbolag. Vi är faktiskt nummer 3 i världen. Så allt vi gör måste vi vara väldigt, väldigt kostnadseffektiva. Återigen, modern kommunikation, bra att kunna bygga känslor och engagemang, använda sociala medier, så kan du åstadkomma det. Så vi byggde en kommunikationsplattform. Väldigt klassiskt, väldigt typiskt. Börjar med vad som är vår verksamhet, uppdrag, vision och mål. Varumärket, kärnvärden i botten. Men sen då, corporate storyn. Varför finns Alecta, ska jag säga. Och den här har varit central i allt vi har gjort. Det är den vi har egentligen byggt hela vår kommunikation kring. Känslan i den här. Vi har inte skrivit om historien. Jag är inte Kim Jong-il, vad han heter. Vi har bara omformulerat den på ett sätt som lite tydligare visar vår plats i samhället och skapar känsla och engagemang. Och på det har vi också en samhällsvision baserad på vilket samhälle vi var med och skapa och vilket samhälle vill vi se framåt. Och sen har vi skapat ett kommunikationskoncept som lite grann blir en röd tråd i vår kommunikation och som visar vad vårt bidrag är. Och på det lägger vi budskapaktiviteter. Om jag då bara gör några nedslag. Varumärket. Det här är ungefär vad vi associeras med. Och vad vi faktiskt associeras med idag. Trovärdiga, trygga, stabila, framsynta är viktigt för oss. Samhällsengagerade. Och sen då som sagt corporate storyn. När jag jobbade mycket i London förut så kallade de så här för German slides, mycket text. Och nu ska jag göra ännu värre genom högläsa, tänkte jag. Men den här är så central i i allt vi gör idag. Så vi läser. Grunden till det svenska välståndet skapades i skogar, gruvor och järnbruk. Där nya uppfinningar och arbetssätt drev utvecklingen framåt. Det är en del av den svenska framgångssagan. Men en parallell historia är minst lika viktig. Tjänstemännen på Uddeholms och Munkfors bruk ville i början av det förra seklet skapa en bättre framtid med en trygg ålderdom och grundade en gemensam pensionskassa. En bärande idé var att pensionen inte skulle vara en nådegåva som tack för lång och trogen tjänst, utan en naturlig del av den anställdes ersättning. Lika framsynta industrimän insåg nyttan för företagen av en flexibel lösning där den upparbetade pensionen följde arbetstagaren när hen bytte arbetsgivare. Det minskade trögheten på arbetsmarknaden och gjorde det lättare för de framväxande industriföretagen att rekrytera rätt kompetens. Därmed föddes Alecta 1917 och den smarta samverkansidén spriddes snabbt över landet. Modellen med samverkan mellan arbetsmarknadens parter blev en central del av den svenska framgångssagan under hela 1900-talet. Inte sluten. Idag har 3,7 miljoner svenska arbetstagare kollektivavtalat tjänstepension. Genom samverkan inom kollektivavtalet har man en pensionslösning som ger trygghet vid sjukdom och ålderdom och dessutom ersättning till efterlevande vid dödsfall. Till mycket låga avgifter. Tjänstepensionen är för många den viktigaste delen av pensionen. Idag är drömmen om ett pensionärsliv i sommarstugan lika realistisk som oron för fattighuset var för 100 år sedan. Den svenska modellen står inför nya möjligheter och utmaningar med delnings- och gigekonomi, digitalisering och globalisering. Dessutom förväntas livslängden öka kraftigt. När och hur vi vill ta ut pension kan förändras i grunden och kanske vi blir flera karriärer efter andra. Oavsett vad framtiden tar oss så kommer Alecta och kollektiva lösningar för tjänstepension vara en central del av trygghetssystemet och därmed en del av det svenska samhällskontraktet. Vår vision för framtidens samhälle bygger på ett inkluderande samhälle med trygghet och individuell frihet för alla. Vi bidrar genom att arbeta för ett hållbart pensions- och trygghetssystem samt genom att investera dina pengar så att människor, miljö och samhälle mår bra
även på lång sikt. Inte ett öga, ett ort. Nej, men klart, det här var inga nyheter för oss. Men det var helt nytt att prata utifrån vår roll i samhället och på ett sätt som väcker lite engagemang och lite känslor. Det här är jättecentral, återigen. Vi använder det här, vi har det i bakhuvudet hela tiden när vi bygger saker och ting. Notera också att vi har lagt framtid i vår corporate story. För det är också centralt. Vi var relevanta för 100 år sedan, vi är jätterelevanta idag och vi kommer vara minst lika relevanta och lika central del av Sveriges trygghetssystem om 100 år. Det är vår övertygelse. Jag pratade om samhällsvisionen. Jag har egentligen läst upp den, men det är att vi ska vidareutveckla den svenska modellen. Det är vår syn på vår roll. Och så kommer vi till det här då, konceptet. Det här är för oss ett paraply som vi har, som håller ihop allting vi gör. Så vi har en röd tråd i det vi gör. Det blir som ett lackmustest där vi går tillbaks och ser, passar det här in i trygghet växer den delas. Det här är ju den grundläggande insikten som tjänstemännen hade på bruken. Om vi gör en kollektiv försäkringslösning där vi själv delar på risken, då kan vi få den bästa möjliga tryggheten. Och det här är också centralt i vår kommunikation. Då, 100-årsfirandet, som vi gjorde ganska parallellt med det här. Först och främst tog vi fram ett koncept, vilket jag tror har varit ganska avgörande för att vi har fått ihop det och fått väldigt tydlig kommunikation. Ansvar för framtiden sedan 1917. Det tycker vi är jättebra. Fångar både det här med pensioner, men också då, vi är ju tredje största investeraren på Stockholmsbörsen. Vi jobbar jättemycket med hållbarhet och hållbara investeringar. Det fångas också där. Och det kommer funka i all framtid. Givetvis gjorde vi olika loggor för det skulle vara användbart. Och vad gjorde vi för aktiviteter då? Jo, vi är ju alla svenskar. Och vad händer då? Veckan startar med kaffe. Vi komprimerade allting till jubileumsvecka. Eller inte allting, men mycket av det interna. Jag kommer till det snart. Och det första som hände på morgonen på allas skrivbord vid 350 personer här borta på Regeringsgatan står en kaffemugg, en porslinmugg med loggan. Vi ändrade displayen på alla kaffemaskiner och vi ändrade alla engångsmuggar. Sen drog igång en jubileumsvecka med ett antal aktiviteter varje dag. Jag kommer göra nedslag på dem sen. Och tanken var återigen, börja i dåtid, gå via nutid men landa i framtiden. Vi hade då i alla kanaler så var det jubileumsloggan. Sen hade vi en historisk webbplats. Vi hade filmen och precis som här, vi hade galapremiärer internt. Vi bjöd in alla våra anställda med popcornburkarna i olika omgångar så alla fick se den. Och skapa den här känslan, stoltheten. Vi gjorde poddar, vi försökte vara lite moderna. Och samtidigt ville vi då säkerställa att vi återanvände så mycket material. Så vi tog material från webben bland annat och från andra saker och gjorde poddar av dem som vi släppte någon gång varje dag. Med olika teman från historien och fram till vad tror vi om framtiden. Skrev en bok med kände historikern Gunnar Wetterberg, även känd från Fråga Lund. Och för att få utväxling och spin på den så hade vi en bokrelease, releaseparty. Otroligt lyckat, tack vare att Gunnar Wetterberg är halvgalen, men otroligt bra på att berätta historier och entusiasmera och säga vad han tycker. Som tur var så han mer vad han tycker om våra konkurrenter, så det sånt gillar man. Vi hade en utställning vi byggde i vår besöksavdelning, om jag uttrycker mig så. Vi erbjuder de anställda guidad visning med ser Bodil där i flera omgångar, mycket uppskattat. Men det som också är bra är att vi har ju kvar den här. Den är fortfarande nere i vår avdelning där vår publika besöksrum. När man kommer med gäster så kan man alltid stanna till och kommentera, prata om någonting. Och återigen, även för dem att förstå att vi är inte bara ett litet pensionsbolag. Vi är en central del av den svenska modellen, av det svenska trygghetssystemet. En intern fest på Berns, alla anställda. Viktigt här återigen att det inte bara var en fest utan förmedla kunskap om vår roll och vilken insats vi har gjort i samhället. Vi hade då Jessica Almnäs som programledare som plockade upp
bland annat Gunnar Wetterberg, författaren, på en soffintervju. Erik Åsbrink, som är vår styrelseförande, tidigare finansminister, pratade också om mycket sånt. Men kanske det som vi alla gillar mest. Vi hade ett jubileumsseminarium, ett framtidsseminarium. Vi tycker att våra grundare var otroligt framsynta som 1917 skapade ett system som är ännu viktigare idag och ännu mer relevant idag. Och vi vill visa att vi är minst lika framsynta idag. Vi är minst lika relevanta om 100 år. Och vi har också en långsiktighet i vår affär som väldigt få andra har. Vår affärshorisont är 40-70 år. Samtidigt vill vi inte kanske ha allt för påkostad fest, utan vi ville ha någonting som handlar om just det som är vårt uppdrag. Vårt uppdrag är inte bara att förvalta pensioner. Det är även att sprida kunskap om pensionssystemet, om vikten av pensioner. Och det gjorde vi här på ett lite roligare sätt. Vi hade Fredrik Reinfeldt som pratade väldigt mycket om vad dagens demografi, den förväntade ökade livslängden. Vad händer när vi blir alla blir 200 år? Hur länge ska vi egentligen jobba då? Vem vill jobba tills man är 150? Vi hade även en tilltalare, Claudia Olsson, som står där i mörkt hår, som pratade. Hon är av World Economic Forum i Davos utsedd till Young Global Leader, enda svenskan. Pratade också mycket om digitaliseringen och vad som händer på lång sikt med arbetsmarknaden och medborgarlön och sådana saker som självklart kommer påverka trygghetssystemet. Och en paneldebatt där utöver de två så var Katrin Marsall som är ledarskribent på Aftonbladet, numera DN, och Sandro Scocco som är chefsekonom på Arena-gruppen. Vi hade även det här. De framsynta industrimännen var alltså Knut Agaton, Wallenberg och Söderberg. Det här är ättlingarna, Wallenberg och Söderberg, som fick prata också om utifrån historien hur såg de på framtiden. Hur ska vi lösa framtidens trygghetssystem? För att knyta an till historien och blicka framåt. Men det bästa av allt kanske ändå var minglet efteråt. Det var fantastiskt att se hur alla plötsligt hade, liksom, oj vad spännande, och det här måste vi prata om. Hos oss, i våra lokaler, i vår utsmyckning hade man den här diskussionen. Vi hade hjälpt dem att tänka lite nytt. Och vi hade visat att vi vill vara en central del av framtidens trygghetssystem. Det var i princip den stora jubileumsveckan. Men självklart fortsätter vi. Återigen, corporate storyn, konceptet för 100-årsfirandet och det övergripande konceptet trygghet växer när vi delar har vi hela tiden med oss när vi planerar aktiviteter. Vi gjorde också det här. Vi har då med olika intressenter, opinionsbildare från Reinfeldt till digitaliseringsgurus till pensionsmyndigheten gjort några små kortfilmer. Vad tror de om framtiden? Vad tror de om pensionerna? Vad tror de att de själva gör om 30-40 år? Som vi regelbundet lägger ut på våra egna sociala kanaler. Vi hade även ett internt framtidsseminarium nu i augusti. En så kallad digitaliseringsguru, Micke Ahlström, driver en byrå men är också ordförande i startupcentret SUP46 och har grundat den här digitala gymnasiet Hyper Island. Pratar mycket om, eller fick oss alla att workshoppa kring hur vi ser på framtiden och vad som händer. Och vi lät några interna också berätta om våra framtidsaktiviteter. Men återigen med omringningen och avstampet i historiken. Och sist men inte minst, vad vore en kommunikatör utan Almedalen? Vi tog det här vidare i Almedalen. Vi hade en halvdag, vi har inte gjort någonting i Almedalen på massa år. Men nu hade vi en halvdag med 3 miniseminarier. Det temat var pensionär idag, pensionär imorgon och pensionär om 100 år. Där vi plockade upp trådarna från jubileumsveckan och från jubileumsseminariet. Sen plockade vi in Özz Nujen också för att få lite nytt perspektiv. Vilket var jättebra. Han chockade oss i början med ganska mycket olämpliga ord. Men när han väl kom igenom det så var det fantastiskt. Och resultatet för oss är helt makalöst tycker vi. Vi har knappt varit synlig i Almedalen tidigare. Och med kraft av vår historia, hur sätt vi berättat det här, så blev vi alltså det femte mest omnämnda företaget i digitala medier i Almedalen.
alla branscher. Så vi är bäst bland alla bank- och finansbolag. Vilket jag är jättestolt. Det är helt fantastiskt. Och jättekul. Och det visar också kraften. Har man en bra historia, en bra story med känsla, engagemang och förklara lite grann vad vi bidrar med i samhället, då kommer man långt. Och på temat kostnadseffektivitet och utväxling, vi investerade 150 000 kronor och fick ett PR-värde som det heter på 2,7 miljoner kronor. Så det var bra. Det var ungefär vad jag tänkte säga. Tack. Tack så mycket. Har vi några frågor till Martin? Hej, jag heter Maria Tsell och kommer ifrån Företagens historia i Uppsala. Jag tänkte fråga, för ni hade en sån fin historisk film. Den var ju fantastisk. Mm. Beslutet bakom att inte använda tv-reklam. Vill du säga något om det? I korthet så är det ju så att vi ägs ju av arbetsmarknadens parter, Svenskt Näringsliv och PTK som ju är samlingsorgan för alla tjänstefack. Tidigare så förvaltade vi deras försäkringsplan, pensionsplan, ITP, alltid. Sen inför man upphandling. Och upphandlingen så är det ju i grund och botten nästintill, inte enbart, men väldigt stort fokus på avgifter. Vår insikt på Alekta är att det spelar ingen roll hur bra kassan erbjuder, för att du kan inte erbjuda bättre än någon annan, utan det är avgifterna som avgör. Och avgifterna slår väldigt, väldigt hårt. Det vill säga, har vi lägsta avgifter får ni bäst pension. Och då har man kostnadspressat något enormt. Inte minst också för att det gäller att vinna upphandlingen snarare kanske än att prata till kunderna. Därav, tv-reklam är dyrt. Och med nya sociala medier etc. så är det ganska ineffektivt också. Så var det. Jag slänger in en fråga. Hur fyller ni på arkivet idag? I allt det som händer. Och alla spaningar som ni gör idag. Jobbar det. Ja, så här ska man inte få. Det är faktiskt någonting vi behöver fundera på, helt klart. Vi har nog varit väldigt upptagna med att liksom samla ihop det vi hade, få en liksom stringens i både 100-årsfirandet och vår egen kommunikation. Jag inser när du pratade förut om det digitala svarta hålet. Ja, vi är nog tyvärr där. Men jag fick min tankeställare. Ser. Ja. Sorry. Ica, andra 100-åringen här. Jag kommer fråga samma sak. Fler frågor? Bartosz? Ja, hej. Bartosz heter jag. Arkivarie på Center för Näringsliv. Jag har jobbat väldigt mycket med SPP och Alektas arkiv. Och du säger att du bara jobbat ett år. Ja. Vad var ditt intryck när du fick du möjlighet att titta på historien? Och liksom, betyder det för dig din nya roll på en ny plats? Ja, men som jag antydde, jag tyckte det skulle bli kul att jobba med pensioner. Men jag hade ju omvärld som tyckte... Åh, vad tråkigt. Ja, man blir ganska fort och besjälad när man ser historien av hur viktiga vi har varit för egentligen hela liksom svenska arbetsmarknaden. Att vi, dels att det finns en bra fungerande pensionslösning, hur viktigt det är. Men också hela samverkansmodellen. Att vi har en sån arbetsmarknad på Sverige som bygger mycket på samverkan med arbetsmarknadens parter. Så jag själv har blivit väldigt besjälad av det. Det tycker jag är väl det stora. Inga fler frågor? Jo, här framme. Hanna. Hej. Hej. Hanna Dunér heter jag. Och jag som mejlade dig igår kväll. Just det. Du pratar mer om det. Ja. Jo, ursäkta. Jag kanske missade detta nu. Men jag var lite nyfiken på, även om ni inte gör någon tv-reklam. Ja. Använder ni er av er historia även i den externa kommunikationen? Absolut, absolut. Det är bara vad jag försökte förklara. Att vi har bara så kallad förtjänad media och egna kanaler. Vi köper ingen tv-reklam. Men absolut använder vi. Allt det här jag pratar om nu finns på webben. Vi använder det när vi pratar. Vi hade ju externa framtidsseminarier som var mot väldigt... så här relevant opinionsbildare. Men vi använder den jättemycket och är jättestolta över den. Och den är verkligen bra att sätta oss i sammanhang. Ja, men även i liksom er masskommunikation. Jag tänker det här med du pratade om att det är inte så många som egentligen vet vem man är och om man ens är medlem och så vidare. Och om det är så att historien kan hjälpa er att befästa vilka ni är hos kunder. Och vi gör ju inte... egentligen i traditionell mening masskommunikation. Vi gör inte annonser, vi gör inte tv-reklam. Just av egentligen kostnadseffektivitetsskälet
Och det är, vi jobbar med PR, sociala medier och sådana saker. Självklart, i den typen av kommunikation, absolut. Hur mycket vi kan använda historiken, så det är jättebra. Tack. En sista fråga. Lars Jakobsson, före detta Vattenfall. Det var fascinerande att höra hur ni har utnyttjat ert 100-årsjubileum. När Vattenfall fyllde 100 år, detta företag som också har bidragit till Sveriges utveckling, då var det förbjudet att prata om historien. Då skulle man bara se framåt. Det var ett typexempel på hur man inte ska göra. Okay. Nu finns det ju bättringsförslag där. Vi har ju också en historisk hemsida. Min fråga till dig är, hur jobbar ni för att utveckla den historiska hemsidan? Också en bra fråga, jag har ett vettigt svar på egentligen. Nej, jättebra fråga. Jag har inte hunnit tänka så. Det har gått ganska fort det här året för mig, om jag säger så. Vi håller ju precis på att liksom, sätta planer och strategier framåt utifrån allt det vi har gjort. Jag har ingen bra fråga att svara på det. Men återigen, tack för tanken. Jag ska ta med mig den och digitala vidarelagningen från detta. Och vi tar med oss en helt ny syn på orangea kuvertet nästa gång ni får hem det. Martin, stort tack. Thank you.